Mänskliga rättigheterna kom till efter andra världskriget 1948 för att bringa fred och ordning i världen. Får jag höra några mänskliga rättigheter någon? Yes. Rätten till liv. Någon mer? Ja. Precis, rätten till att inte bli utsatt för tortyr eller annan kränkande behandling. En till. Rätten till utbildning. Precis så, de är ju många, många fler de här mänskliga rättigheterna som alla länderna kom överens om 1948. Här har ni dem väldigt kort, för de är ju många fler. Där ser ni Eh, rätten till liv till exempel. Det var inte en självklar rätt att länderna tillsammans skulle skriva in. Helst hade man ju velat, stå, velat att det stod eh, någonting starkare som uttryckte eh, en ställningstagande mot dödsstraff. Men det var för svårt för länderna att skriva in. Så då var rätten till liv någonting som man kunde enas om istället. Här ser ni flera rättigheter som finns med. Barnets rättigheter, kvinnors rättigheter till exempel. Rätten till arbete, rätten till hälsa är ju grundläggande för att vi ska kunna leva. Jag och allting annat är ju en förutsättning för hälsa också kan man säga. Ja, vad ska man säga om det här då? Jo, de mänskliga rättigheterna, de kom precis som du sa överens om det här 1948, men det innebar inte att länderna på något sätt förband sig till detta, utan av den anledning så ska jag bara nämna att konventionerna kom till sex stycken som sammanfattar alla de här rättigheterna. Men när ett land skrev under en konvention, då var också landet tvunget att skriva in det i sin egen lagstiftning om inte landet tyckte att det redan fanns där. Och där finns till exempel konventionen om, torty om mot tortyr. där tortyr, barnets rättigheter som kom till sent. Jag ska tillägga, Sverige har faktiskt inte skrivit in det i sin lagstiftning än. Den sista regeringen sa att nu ska det göras. För vi tyckte att vi var bra på det ändå, att inte vi inte behövde ändra vår egen lag. Så, så kan man också resonera. Men, det går alltid att förstärka, alltid att förtyd, förtydliga, för Sverige är faktiskt inte heller bäst i klassen när det gäller barns rättigheter på något sätt. Utan vi gör också fel och då är det viktigt att de här konventionerna finns. Så konventionen är alltså för att stärka de mänskliga rättigheterna. Ja, då kan man väl säga så här, att arbeta med mänskliga rättigheter, i det perspektivet är det möjligt. Ja, det är det jag ska försöka berätta om hur det blir möjligt, i alla fall om man gör som vi gör. En ingång skulle jag bara tycka var viktigt att ha när man pratar om mänskliga rättigheter, och eh, särskilt i eh, konfliktmiljöer. Det är ju en, en grundläggande inställning eller en ingång för att de ska följas, det är ju att vi har ett förtroende för att de mänskliga rättigheterna följs eller för att lag och ordning fungerar. Tycker ni till exempel, finns det i Sverige? Finns det förtroendet för att vårt samhälle lever upp till mänskliga rättigheter? Finns det? Ja, säger du. Helt och hållet. Är vi perfekta? Nej, inte helt. Hur ser det ut i ett konfliktland, tänker ni? Vad känner jag? Jag, bor, jag lever under krig. Pågående krig. Jag har inte skydd. Känner jag att samhället kan försvara mig? Nej. Ja. Jag känner att det blir helt omöjligt för samhället att försvara mig och att fungera. Det är precis de parametrarna vi jobbar med. Och På det sättet så, så kopplar vi ju också mänskliga rättigheter som, till, till fredlig utveckling. Fungerar mänskliga rättigheter, har vi förtroendet för att samhället ska kunna fungera med lagordning, då borgar det för förhoppningsvis en fredlig utveckling också. Finns inte det så ser vi spiralen gå i den raka motsatta riktningen. Vi ska prata om några exempel, Afghanistan, Syrien och Palestina. Bara så att ni får en bild av hur konflikten ser ut i Afghanistan. De gråa områdena är de områdena som regeringen där kontrollerar. De svarta är talibankontrollerade och de röda områdena, där, pågår det, där finns det inget styre, så att säga, utan de är faktiskt okontrollerade. De, de områdena... Jag ska också tillägga att det finns fickor av IS också i Afghanistan, vilket försvårar läget ytterligare. Men så ser det ut där. Och då kan man föreställa sig hur det är för de människorna i de okontrollerade delarna av regeringen. Men liksom de kontrollerade delarna, hur det känns. Ja, när jag slutade jobba med Afghanistan i våras, då kontrollerade regeringen som ungefär 60 procent av landets yta. Resten var bortom kontroll. Mycket osäkert alltså. Syrien så ser ut så här istället. De röda områdena, regeringskontroll och gult har vi kurdisk kontroll. Rebellerna trycks ju allt mer tillbaka. Vi håller på att se en utveckling där rebellerna i princip har givit upp och regeringen utropat sig själv som segrare där. IS också tryckt tillbaka, men allt jämt där. Så att man ska fortfarande ta, ta det hotet på allvar. Och så har vi Israel-Palestina, där, där ni ser, det är precis som en njure här, det är liksom det som är Västbanken, men där är eh, den gröna delen det är vad palestinska myndigheten faktiskt kontrollerar. Så när som på Gaza som faktiskt är kontrollerat av Hamas, så där har vi en konflikt i sig. Eh, så att det, man, här, här kan ni se hur konflikten breder ut sig helt enkelt och hur, hur den sprider sig. Och vad händer då med människor under en konflikt? Ja. Det här så här såg det ut när jag kom in i Gaza 2014 efter det sista kriget. Jag åkte förbi ett hus som var raserat. Här letar barnen efter sina tillhörigheter i det raserade huset efter de israeliska bombanfallen som pågick hela sommaren. När kriget tog lite mer än 2000 palestiniers liv, ett 70-tal israeler. Tre fjärdedelar av palestinierna var civila, kvinnor och barn. Här Ett krig blir ju ett, och en konflikt blir ju ett trauma för människor. Det var väldigt tydligt när jag kom in i Gaza. När jag mötte människor där efter kriget så hade de nästan skiftat färg i ansiktet och jag upplevde att de var gröna. En grönaktig ton. Det visade, jag fick lära mig där också att leven utstöndrar sig ett sekret som gör att man kan inta en annan färg när man får ångest. Människor med riktigt allvarlig ångest de kan ofta skifta färg. Och precis det såg jag i Gaza. Och det påverkar ju förstås hela beteendet, och eh, även så i Syrien. Här har vi ett barn. Den bilden är berömd. Den är tagen av en turkisk fotograf som riktar kameran mot det här barnet för att ta en bild. Barnet tror att kameran är ett vapen och räcker spontant upp händerna. Och det är den materian som vi har att arbeta med när vi ska arbeta med mänskliga rättigheter och demokrati. Tror det här barnet på framtiden utifrån det som det barnet har genomlevt? Ja, det kan ju inte, kanske inte det barnet säga nu, men eh, sannolikheten är ganska liten att det barnet har tilltro till den situationen som barnet sitter i nu, i alla fall om barnet reser händerna på det sättet. Här har vi Afghanistan 2015, ett vanligt problem, också barn. Barn, rekrytering av barnsoldater utbrett i Afghanistan. Och Det är också någonting som många... Det är ett perspektiv som är bra för oss att veta var barnen som kommer faktiskt hit från de här länderna kommer ifrån och av vilka anledningar. En, vi ska återkomma till det, incitamenten eller orsaken till att barn rekryteras till barnsoldater. Det är ju inte att det behöver vara en vision som de delar med de styrkor som de kanske ansluter sig till. Det kan vara faktiskt mat för dagen. Att någon tar hand om dem och innesluter dem i ett sammanhang där de möjligen har någon sån här trygghet för att få mat för dagen samtidigt som de förstås själva utsätter sig för en enorm risk och blir järntvättade i det. Ja. Tillägga skavel här i en mur bara, det är den muren som går runt Palestina som Israel har byggt upp för att skydda sig. Också en, en intressant eh, faktor i en konflikt som bara förstärker den när man också låser in människor innanför en mur. För vad händer då? Ja, det vet vi. Våld i hemmet ökar. I Gaza 2014, 2014 gick det eh, rakt upp. Våld, våld mot kvinnor, våld mot barn. Konflikten sprider sig alltså inte bara i de stridande delarna av landet utan det sprider sig faktiskt till hemmet och familjen. Många dör förstås. Jag nämnde redan i Gaza hur många som dog under sommarkriget 2014. Många kvinnor blir änkor. Eh, vi vet också i väldigt traditionella miljöer så, där man kanske har tappat tron för en civilrätt, för att lag och rätt ska fungera, då går man till den lokala traditionella rätten. I de här, just de här delarna av Gaza som jag kom in i, där var många kvinnor hänvisade till att gifta sig med svågen om de hade blivit av med sin man, för att överhuvudtaget få behålla hus och barn. Så det är sådana saker som, som, som vi jobbar med och det som sker i ett krig. Vi ser också att en traditionell utveckling i de här miljöerna tenderar att gå tillbaka eller, eller den går framåt och utvecklingen demokratiskt går tillbaka i situationer av, av konflikt. Och det är naturligt. Jag menar, när jag tappar tron på det som jag sa, på hela rättssamhället, att hela Statens förmåga att skydda mig. När jag tappar tron på den, då går jag till det lokala för att ta hjälp från det. Och då blir det de lagarna som styr. Det ser vi i Syrien, det ser vi i Afghanistan också. Barnarbete blir vanligare också. För det handlar om mat för dagen, precis som med barnsoldater. Om mina föräldrar har blivit skadade, invalidiserade eller till och med dödade i... I konflikten eller kriget så återstår bara en sak, det är att börja jobba själv och inte gå till skolan om den ens finns. Det handlar om pengar och det handlar om försörjning. Ja, De här tre länderna, tror ni de har skrivit under barnkonventionen? Ja eller nej? Ja, rätt svar. Ja det har de faktiskt. Det kan man inte tro. När jag höll en föreläsning om bara, bara Afghanistan och berättade om barns rätt där, då var det faktiskt många som trodde att, barn inte hade, att Afghanistan inte hade skrivit under barnkonventionen. Men det har de faktiskt, och de har gjort det för ganska länge sedan, på 70-talet. Men har givet konflikten väldigt svårt att leva upp till det. Vi tar Afghanistan som exempel. Så här såg det ut i år, innan jag slutade innan sommaren. Eskalerande konflikt. Klankonflikten breder ut sig, rekryteringen av barnsoldater ökar, det nämnde jag redan. Barnarbetet, barnäktenskap är någonting som blir allt mer vanligt förekommande. Och det här ska väl också sägas är inte bara på grund av tradition, utan det är, precis som jag sa tidigare, det är pengar inblandat. Det är Fattiga familjer som har det som möjlighet att få in extra pengar i form av hemgift och då blir barnen ett redskap. Det är fruktansvärt men så kan det vara i en utsatt situation. Men det kan också vara det som jag ser till exempel i Libanon som, där vi får höra ofta om att barnäktenskap blir allt vanligare bland flyktinggrupper. Det kan vara skydd om jag ser som mitt enda, min enda möjlighet att skydda min dotter i ett väldigt utsatt läge att gifta bort henne. Jag kan ärligt talat inte säga hur jag själv skulle reagera om jag var väldigt pressad. Jag hoppas ju inte att jag skulle gifta bort min dotter och jag vill inte gifta bort min dotter. Men det sätter ett perspektiv på att det inte bara är tradition, det är också skydd. Det handlar också om pengar i ett väldigt, väldigt utsatt läge. Och Det är också bra att veta när vi möter de här flyktinggrupperna som faktiskt kommer till Sverige. Ja, Afghanistan, svag regering, brist på skola och utbildning. Bristande respekt på mänskliga rätt, för mänskliga rättigheter, kvinnors rätt i synnerhet, barns rätt. Fram till 2001 fick inte flickor gå i skolan. Våld mot barn vanligt förekommande. Vi gjorde en undersökning via Rädda Barnen när jag jobbade där med dem. Och som visade sig av att nio av 10 barn blev slagna på något sätt i sina hem. Hur många tror ni hade bevittnat mord av de här barnen? 3 ja. av 10. Nästan 4 av 10. 4 av 10 barn i de här sex provinserna, för det var inte hela Afghanistan, ska jag säga, i de här sex provinserna hade bevittnat mord. Och det, då, då tänkte jag också så här, ja, hur skulle jag då tänka, fyra av tio, om jag möter en klass här på 30 barn, tolv har bevittnat mord, hur beter jag mig som lärare? Och hur beter ni er mot varandra? Om man har den kunskapen. Har ni någon tanke om det? Det som jag vill säga i alla fall, det är ju att har jag bevittnat ett mord i mitt hem så är det med största sannolikhet ett trauma som jag kommer att ta med mig och kommer att påverka mig hela livet om inte jag får hjälp och stöd att arbeta med det. Och det är så som jag tänkte när jag kom ut från Gaza, när jag jobbade med Afghanistan, även när jag möter folk från Syrien, det är ett trauma som de här människorna kommer med. Antingen de åker hit i Sverige eller om jag möter dem där. Ja, och så nämnde jag redan konservativ religiös utveckling som är lätt att gå mot eh, om man inte har något annat rättssamhälle att luta sig mot. Inte heller konstigt tycker jag om man ser till vad som faktiskt händer. Och Det förstärker de lokala strukturerna och det är de vi måste jobba med om vi ska förbättra situationen för, för barns rätt och mänskliga rättigheter. En liten detalj. Farligt för utländska biståndsorganisationer att verka, vilket komplicerar det ännu mera. Men det är också relevant att tänka till. Vi återkommer till det. Konfliktkänslighet. Ska jag komma som svensk och berätta i ett lokalt samhälle i Afghanistan hur det går till att, att leva efter barns rättigheter? Det är inte säkert att, att det är särskilt klokt och vettigt om jag själv åker dit, utan jag måste gå dit och titta på de lokala förutsättningarna och strukturerna för hur det ska gå till innan jag överhuvudtaget kan göra någonting. För att konfliktkänslighet är någonting som är otroligt viktigt när det gäller allt bistånd i de här miljöerna. Vi vill inte utsätta oss själva för risk förstås, <laughs> om jag åker ut? Nej, jag vill inte utsätta min partnerorganisation för risk? Om den åker ut och jobbar? Nej. Men jag får absolut inte utsätta barnen för risk. Då lägger vi ner. För det är ju målgruppen, det är ju de som ska skyddas i det här. Så det är väldigt viktigt att komma ihåg. Ja, vad gör vi då? I Syrien, i Afghanistan, i Palestina? Kan vi samarbeta med regeringarna i de här konfliktländerna och ge dem stöd för att arbeta bättre? Det är väldigt viktigt att komma ihåg innan man börjar att jobba med konfliktländerna. Både ja och nej. Syrien till exempel, där har vi en eh, diktatur. Eh, vi har en motståndsrörelse som begår övergrepp. Vi... Eh, vi samarbetar inte med en regering som inte tillåter yttrandefrihet, till exempel, som i det fallet. Vi samtalar ju med dem, men vi ger dem inte stöd. I Palestina däremot, där har vi en folkvald regering, kan man säga, även om de inte haft val på väldigt länge. De borde ha ett val. Tio år sedan var de hade val och så har de haft en statskupp på vägen. Men intentionen är i alla fall att ha val. Intentionen är att leva efter demokratiska principer, även om de inte gör det. Där har vi stöd, inte direkt pengar in till regeringen, men vi jobbar med utbildningsprojekt för att stärka institutionerna. Jag ska återkomma till det. Eh, Afghanistan, där har vi en folkvald regering faktiskt. De samarbetar vi med och ger en typ av budgetstöd som de kan fördela själva vi samarbetar ju inte med talibanerna som som är på andra sidan, utan vi samarbetar med den folkvalda regeringen. Och det är viktigt att vi har den balansgången. För vad, vad gör vi då i de olika kontexterna? Ja, vi stödjer regeringen. Det sa jag redan. Där det är möjligt. Vi arbetar med organisationer där det inte är möjligt. Vi arbetar med lokala organisationer. Det är synnerligen viktigt både för vår analys och för att vi ska kunna nå ut. Eh, för det är inte säkert att de stora organisationerna eller Rädda Barnen de internationella, som exempel på internationell organisation ens kan arbeta i de här områdena. FN kan vi arbeta med, men då måste vi också titta lite grann på hur FN står i relation till den regering som vi arbetar med. Den kan, vi måste alltid sätta allting i mottagarens ögon. Hur FN, betraktas FN av folket i det landet som vi vill stödja? Har man förtroende har man inte förtroende. Det är det vi, förtroendekapitalet, lite återigen, förtroendet för samhället och förtroendekapitalet, det är det som vi måste jobba med hela tiden. Du hade en fråga, vill du vänta med den till efteråt? Okej, okay, vi tar den senare. Ett viktigt redskap i alla de här länderna, utbildning. Det blir redskapet för att arbeta med konflikthantering, demokrati, mänskliga rättigheter, människors lika värde. Om ni tänker efter vad ni har lärt er i den svenska skolan så är det, det går inte att jämföra med vad de får i de här länderna. Jag var i en skola i Afghanistan där jag var, tittade på en lektion, eller var, fick vara med på en lektion där läraren stod och läste till ur en bok i 40 minuter. Inga frågor. Och eh, Det var inte mycket utbyte i det. Man pratar väldigt mycket om att lära sig läsa, skriva, räkna. Ja, jätteviktigt, men det räcker inte. Vi måste arbeta ännu mer med kvaliteten på utbildning. Och där har vi mycket kvar att göra i de här länderna. Det, det, det går inte bara att räkna antal barn i skolan utan vad lär de sig egentligen? Vad lär barnen sig av kritiskt tänkande? Allt det som ni har, det har inte de eller många delar av de här länderna. Afghanistan har vi också en utbildning, äh, utmaning fortfarande. Sju miljoner, miljoner barn har vi nu i skolan där. Det är otroligt bra jämfört med 15 år sedan när det bara var en miljon barn i skolan och inga flickor, för då var det förbjudet för flickor att gå i skolan. Vi, har fortfarande, vi når fortfarande inte fem miljoner barn i Afghanistan som är i otillgängliga områden eller konfliktkontrollerade områden. Ett annat exempel på en stat som vi faktiskt som jobbar med, rättssektorstödet, låter torrt och tråkigt men viktigt handlar om att stötta regeringen och det som är motsvarande vårt utbildning, eh, eh, vad heter det? Eh, justitiedepartement med att eh, bli bättre på att stifta lagar, utbilda domare för att de bättre ska kunna följa rättssystemet. Allt för att höja människors förtroende för rätt, civilrätten så att den blir den opartiska rådande rättesnöret för en stad, för att jag ska kunna känna förtroende. Med detta förstås tillsammans med stöd via mä människorättsorganisationer. Syrien, svårare. Eh, som jag sa, vi har en regering som inte tillåter yttrandefrihet. Vi har en regering som inte helt och hållet tillåter människors rätt att organisera sig. Här har vi faktiskt en regering som inte ens tillåter människor att tala i termerna om mänskliga rättigheter eller demokrati. När jag pratar med mina samarbetspartners där om hur de går tillväga och vad de, inte, inte, vad de får säga och vad de inte får säga så är just de orden ord som de inte ens kan använda när de är ute i Syrien och jobbar. Paradoxalt nog så blir fredsdialogen ett redskap istället för att prata om mänskliga rättigheter. Det här är en av mina samarbetsorganisationer. Det är ungdomar från 14 år och uppåt, upp till 30. 7000 är de, jobbar över hela Syrien med dialog och övningar. gruppdiskussioner med ungdomar från de olika lägren. Otroligt viktigt och modigt arbete. Jag träffar dem ofta utanför Syrien för att de det är så närpressande så de måste lämna Syrien för att sedan åka in igen och fortsätta den här dialogen. Den är opolitisk. Det är otroligt viktigt att komma ihåg. De blir från båda sidorna de är ute och jobbar anklagade för att stötta den ena eller andra sidan. Det är det som också i balansgången eller det svåra, utmaningen med att vara opolitisk och jobba i de här frågorna. När man jobbar i fredsdialog, det handlar ju väldigt mycket om att komma överens. Och att eh, istället när jag frågar om vad säger ni då när ni inte kan säga demokrati och mänskliga rättigheter? Ja, vi pratar väldigt mycket om beteenden. Hur gör du? Hur gör jag? Det är det som blir redskapet. Lite grann som att bygga lagen från början. Att, att skapa nya rättesnören och sen på sikt någon gång börja prata ur ett rättighetsperspektiv. Media förstås superviktigt i alla länderna. Nätverk av jurister ofta de som kan lagordning ordning från början. I Syrien så var domarna faktiskt opolitiskt bland de drivande krafterna i revolutionen 2011. Så det är ett nätverk vi arbetar fortfarande med utan att arbeta med oppositionen. För det är väldigt viktigt i arbetet med mänskliga rättigheter att inte anklagas för att ta ställning. Domarna var där, ja, precis. Ja, bara som ett exempel på ett program, Rädda Barnens program i Afghanistan jobbar vi med. Eh, och, eh, här, här pratar vi väldigt mycket om att arbeta med attitydförändringar. Det är väldigt viktigt jämte de andra projekten. Här handlar det om att vi jobbar lokalt, inte själva utan ofta genom lokala aktörer, bland religiösa ledare, lärare och föräldrar som är otroligt viktiga. Eh, vi eh, måste jobba med föräldrarna också jämte barnen, men barnen är nog, ska jag säga, den viktigaste målgruppen också för här finns de största möjligheterna. Den här undersökningen jag nämnde tidigare, den berättade också att de vuxna, föräldrarna och lärarna, tyckte att det var deras rätt att slå barnen. Det är förfärligt. Men det som var positivt, det var att barnens medvetenhet om sina rättigheter var betydligt högre än vad jag hade väntat mig. Den låg uppåt 80-90 procent. Förmodligen mycket tack vare sociala medier, Facebook med mera sådana diskussioner. Och Då har vi det här fönstret, möjligheten att jobba med barnen och en utveckling och en ny generation. Jag ska inte säga att föräldrarna och lärarna är ett lost case, men nästan. De ska absolut och måste vara med. Jag hade liksom en vision när jag jobbade i Afghanistan vi kanske inte lyckas hela vägen med föräldrarna, men lärarna kanske. Eller vi kan i alla fall försöka jobba. Tänk om vi lyckas få skolan till att få ett våldsfritt rum där, vi, där barnen inte behöver bli slagna. Vi skulle få hur många barn som helst att åtminstone vilja försöka komma till skolan för att där får de vara i fred. Alldeles strax. Klar. Ja, det var det. Eh. Ja, för att möjliggöra detta, vi måste hitta de här föräldranätverken att jobba med, lärarnätverken och de religiösa ledarna. Otroligt viktigt. Eh, vi kan, det, här, och det här gäller också när det gäller barnäktenskap som vi var inne på. Vi måste prata med föräldrarna, vi måste involvera eh, lärarna, vi måste involvera de religiösa ledarna. Ofta så är det byälsten som bestämmer vilka barn som ska giftas bort och inte. Det handlar här också väldigt mycket om pengar, som jag nämnde tidigare. Konfliktkänslighet, det var vi redan inne på, A Barnen får inte bli utsatta för någon som helst risk på något sätt. Ibland får man ta omvägar. Det här är en bild på när vi diskuterar preventivmedel med imamer. Han, mannen här håller i en kondom. Eh, och detta för att i den här byn så var antalet barn som föddes ett stort problem, ett hälsoproblem rent av, verkligen. Både för, alltså, Och I synnerhet för, för kvinnorna och ytterst barnen själva som faktiskt inte levde, eller överlevde. Det här blir, Eftersom det var ett problem så blir det här en möjlighet att börja prata om någonting som är viktigt för i det här fallet kvinnors hälsa och barnens hälsa. För att, eh, bana vägen för användandet av preventivmedel, där imamen har mycket att säga till om. Men och Har vi väl öppnat det fönstret då kan vi fortsätta att öppna ett fönster till och ett fönster till när det gäller att diskutera rättigheter ur barnens perspektiv. Ja, sista bilden. Vi pratar väldigt mycket om att stärka motståndskraften hos människor när vi stärker tron på mänskliga rättigheter och förtroendet för samhället. För har jag ett förtroende för mitt eget samhälle, då är jag benägen att stanna. Mer benägen, betydligt mer benägen, än vad jag skulle vara om jag inte hade ett förtroende för mitt samhälle. Det räcker, för mig räcker det att gå till mig själv för att komma fram till det. Jag vill inte stanna någonstans där jag inte tror att jag kan få den det skyddet eller skydda mina barn på det sättet som jag behöver. Tack!